Jag har Kim som köper en begagnad bil för 100 000. Värdet på bilen kommer att minska. I diagrammen visar, visas hur värdet förändras om det minskar med 10 respektive 15% per år. Och så har jag de här två kurvorna. Och så har jag inte någon etikett på de här kurvorna. Så jag vet inte vilken kurva som överensstämmer med 10% minskning eller 15% minskning. Och Då är frågan, kan jag klura ut det här på något sätt? då? Och Om vi tänker oss då en bil som är värd 100 000 kronor. Och så minskas värdet med 10%. Ett år. Och så har jag samma bil men värdet minskas med 15%. Så efter ett år, var någonstans har jag ett värde som är störst? Om minskningen är 10% eller om minskningen är 15%? Jo, största värdet på bilen har jag ju om den minskar med en så liten procentsats som möjligt. Helst skulle jag vilja att minskningen var 0%. Då behålls värdet på bilen. Så det betyder det att den här övre sträckade linjen det, den betyder en minskning med 10%. Så den här linjen det är en minskning med 10%. Och den andra då det är en minskning med 15%. Så nu vet jag vilken kurva som hänger ihop med vilken minskning. Då kan jag läsa uppgiften Vilket är värdet efter tre år enligt diagrammet? Om den procentuella minskningen är 15% per år. Så jag har värdet efter tre år. Då gör jag snabbt en liten markering vid trean. Och så sen så tittar jag. Vilken av de här två är det jag ska titta på? Jo det är ju minskning 15 Alltså det är den här heldragna linjen. Så då tar jag och går från siffran 3. Kan använda linjalen med fördel. Och går rakt upp till min graf. Och så sen så går jag sådär och ser att värdet är ungefär 60 000 kronor. Så 60 000 Kronor. Sådär! Och i B-uppgiften ungefär hur mycket längre tid krävs för att värdet ska halveras. När den procentuella minskningen är 10% istället för 15%. Då tar jag och byter färg på min penna. Och så tittar jag här längst upp. Här visste jag att värdet på bilen var 100 000 från början. När värdet har halverats så är ju värdet hälften så stort, alltså 50 000 kronor. Så då letar jag reda på 50 000 kronor i Y-led här och då är jag där. Och så sen så drar jag en horisontell linje. Oj! Se om jag får min penna att hänga med. Drar jag en horisontell linje sådär. Så. Så kan jag se hur lång tid det tar. Ehm, och så... Tittar jag här då. Går ner. Här stöter jag på min kurva som motsvarar minskningen 15%. Och så tittar jag hur lång tid tar det? Går ner dit och tittar. Så. Och så ser jag var någonstans stöter den på den här kurvan för minskning 10%. Där. Och så sen så går jag och tittar sådär. Och här då har jag lite, grann, lite drygt fyra år. Kanske 4,25 år och frågan är hur långt är det mellan de där? Om vi tänker oss då att vi enklast är att börja härifrån och räkna eftersom att här har vi ett halvt år. Här har vi sex och ett halvt år. Så därifrån till dit har vi ett år. Och därifrån till dit har vi ett år. Sådär. Och därifrån till dit. Eftersom att det är. Eh, det är ett halvt år så. Så är det 0,25 år här. 0,25 år. Där, sådär. Så jag har 0,25 år. Jag har ett år där och ett år. Så hela avståndet därifrån till dit. Är alltså 2,25 år. Sådär. Så här som svar så skriver jag 2,25 år.